Jag ska markera vilken partikel som är elektrofil respektive nukleofil. Och då ska vi titta här nu. Den partikel som är... Vi kan börja med den partikel som är nukleofil. Den vill ju då dras mot ett område som har ett underskott av elektroner. Så vilket av de här två dras mot ett mot ett ämne som har ett underskott av elektroner. Jo, det är ju hydroxidjonen. Den dras ju mot det här vätet. Här finns det ju ett underskott av elektroner. Så hydroxidjonen är nukleofil. Och den här, det här elektrofila ämnet, elektronälskande ämnet. Det är ju ett ämne som vill dras till ett område som innehåller mycket elektroner. Och det är ju då den här etan etexyran etansyra. Så den är då elektrofil. Elektrofil. där Så det där är elektrofilen. Och det här är nukleofilen. Sådär.